Så där, tack så otroligt mycket för att jag har blivit hitbjuden idag. Och jag tror att en grupp av människor som är kopplade till företag och inte minst bor i den här delen av Europa vet mer än någonting om vad europeiskt samarbete innebär. Lite kul också att få höra Christer Sjögrens låt. Jag var i Skurup en gång, då hade man gjort om den till I love Skurup istället för I love Europe. Så att man kan ha en intensiv uppfinningsrikedom på den fronten. Idag så är det exakt, mina vänner, 58 dagar kvar till Europaparlamentsvalet. Och jag var faktiskt senast i Helsingborg i december förra året för att träffa gymnasieungdomar. Och jag trodde faktiskt när jag tittade på statistiken först att i och med att Helsingborg ligger så nära kontinenten och så nära Helsingör, så nära Danmark, så borde ju valdeltagandet ligga mycket högt i Europaparlamentsvalet. Men ni låg faktiskt under, strax under snittet i Sverige. Sverige fick strax över 45% förra valet och ni låg strax där under. Men nu i och med att alla här är här idag kommer att lova mig att innan dagen är slut så ska ni ha upplyst 5 personer minst. På jobbet, skola, släkt, vänner, barn, familj, att de ska gå och rösta söndagen den 25 maj. Kan ni lova det? Så tror jag att ni kommer att toppa rejält valresultatet. Och tänk på det. Skulle inte sitta helt fel att vara en av de kommuner i Sverige som faktiskt har det högsta valdeltagandet. Får man kämpa hårt, för det finns en del ställen i huvudstaden som ligger kring 80% någonting. Men det här är ett jätteproblem, kan jag säga. 45% av svenskarna röstar i Europaparlamentsvalet jämfört med 85% i snitt i de nationella valen. Så här har vi en utmaning tillsammans. Jag är väldigt glad i inledningen att det kopplades till Europas historia. Och det tänker jag också göra för att visa på den enorma utveckling som vi har haft de senaste åren. Jag är född i mitten av 1970-talet, året 1975. Och det var den här flickan på bilden, en ung tonåring i DDR, Östtyskland, ett land som inte finns idag. Hon spelar volleyboll på bilden och hennes absolut största dröm är att köpa ett par amerikanska Levi's jeans, vilket inte finns i den planekonomiska diktaturen. Den här mannen, Nicolae Ceaușescu, är diktator i Rumänien, förtrycker ett helt folk. Den här mannen, Francesco Franco, är militärdiktator i Spanien. En man som inte bara stryper det fria ordet och fängslar tusentals lärare och konstnärer, utan avrättar faktiskt tiotusentals lärare under sin tid som diktator. Den här mannen, som en del kanske känner igen, är en ung brinnande poet på Prags gator som hoppas att hans land en gång ska få uppleva den frihet som vi idag alla tar för given. Den här mannen, Erich Honecker, är diktator i Östtyskland, DDR, kanske mest känd för att han avlyssnar ett helt folk. Den här mannen, Leonid Brezhnev, är diktator i Sovjetunionen, ett land som tack och lov inte finns idag, men där hundratals miljoner människor förtrycktes, och ett land som ockuperade våra grannländer Estland, Lettland och Litauen ända in i början av 1990-talet. Den här mannen i mitten av 70-talet, Georgios Papadopoulos, var grym militärdiktator i Grekland. Det var inte många år sedan och det var inte många mil härifrån som Europa såg ut precis så här. Militärparader, diktatur, det var knappt hälften av EUs nuvarande befolkning som levde i fria länder när man fick tycka, tänka och tro fritt. När jag var på en skola för några veckor sedan så visade jag den här bilden och frågade de unga, när tror ni den är tagen ifrån? De flesta svarade, någon svarade faktiskt andra världskriget. Tyckte faktiskt att uniformen såg lite mer moderna ut. Men kanske var det något, ja, kanske var det någonting från 70-60-talet, något krig någonstans i Europa. Men den här bilden har bara 2 veckor på nacken. Det är förstås Rysslands folkrättsvidriga invasion i Krim, i Ukraina, på ukrainsk mark. Och jag trodde faktiskt aldrig att jag skulle för precis en vecka sedan behöva sitta på ett EU- och utrikesministermöte i Bryssel och behöva uttala solidaritet med våra baltiska vänner som är väldigt, väldigt rädda nu. Och man behöver inte vara överdramatisk när man säger att vi kanske de här veckorna just nu upplever de svåraste och mest dramatiska veckorna vi kommer uppleva under hela vår livstid. Men många av oss i alla fall. Vi vet inte hur det här kommer att sluta. Och det kan hända att allt slutar på ett positivt sätt. Men om det är någonting som det visar är vikten av att vi behöver ett väldigt starkt europeiskt samarbete där värderingar är starka. Och där det ukrainska folket ska bestämma sin framtid och inte Vladimir Putin,
Ryssland som idag beter sig klassisk sovjetisk stil. Flickan som drömde om att köpa amerikanska jeans i mitten av 70-talet spelade volleyboll, idag världens mäktigaste kvinna och Europas absolut tyngsta politiker. Den unga poeten som drömde om fred och frihet på Prags gator, Václav Havel, blev Tjeckoslovakiens sista president och Tjeckiens första. Hon blev pappa till den här fantastiska, fredliga samhällsrevolutionen som var med om att skaka om alla de här kommunistiska diktatorerna i Öst- och Central-Europa. Och det här är en viktig lärdom att ha. Året då jag föddes 1975 så såg Europa ut så här. Det är bara de blåa länderna av EUs nuvarande 28 som var demokratier, som var marknadsekonomier. De röda länderna, som var ungefär 42% av EUs befolkning då, var kommunistiska eller socialistiska diktaturer med planekonomi. Och de svartvitrandiga länderna höll på att lämna militärdiktaturen i södra Europa. Det var inte många år sedan och det var inte många mil härifrån som ett Europa var väldigt, väldigt annorlunda. Och det tror jag är otroligt viktigt. Det är ett väldigt historiskt år också i Sverige och i Europa. Det är exakt 100 år sedan första världskriget bröt ut. Det är 75 år sedan som andra världskriget startade. Det är 25 år sedan Berlinmuren föll. Och det är 10 år sedan som östutvidgningen skedde. Stora utvidgningen av unionen. Så här ser EUs 28 medlemsstater ut idag. Rätt fantastiskt. Det nämndes tidigare att EU fick fredspriset, Nobels fredspris, 2012. Och det här är en ganska unik utveckling. Ibland kan man känna att vi lever i ett land som bekant inte har varit i krig på över 200 år. Att historielösheten är ganska utspridd faktiskt hos väldigt, väldigt många. Europa känns långt, långt bort. Och tittar jag på min egen släkt så har Europa varit väldigt, väldigt långt borta i min familj. Min släkt har bott i Sverige sedan hundratals år tillbaka. Min mormor föddes för precis 100 år sedan. Gick i skolan, växte upp i skolan 3 terminer, bara 1,5 år. Och bodde nästan samma bygd i Västerbotten hela sitt liv. Min mormor var nog aldrig utomlands och lämnade knappt bygden under sin livstid. Tittar på min makes familj, som har en helt annan dramatisk familjehistoria, så har Europas minsta kartritning, världskrig, ändrat om hela den familjens livsförutsättningar. En familj som idag faktiskt bor i Skåne och hamnade i södra Sverige i slutet av 60-talet. Hans farmor, som hette Hanna Frydman, hon föddes i början av 1900-talet i Odessa. Odessa hann tillhöra 3 länder under hennes uppväxttid, alltså 3 olika länder. Krigen ritade om kartan. Hon flyttade, hon var judinna, flyttade till Polen längre fram, överlevde förintelsen, upplevde nazismen. Vad hände i Polen efter kriget? Då tog kommunismen makten, nästa stora hatideologi i Europa. Och 1968 blev de utslängda i Polen, för alla judar blev statslösa över en natt. Hamnade i södra Sverige, i Malmö, i Rosengård, sen Lund. Och det är viktigt att se. Jag tror att den här europeiska historien som präglar väldigt många länder väldigt mycket, förstår man inte den, då förstår man inte vikten av att länder håller samman. Det är som sagt första maj i år, 10 år sedan, som alla de här länderna i praktiken som hade upplevt kommunism och socialism fick gå med i den europeiska unionen. En enorm seger. Ukraina kunde ha tagit precis samma väg då också, men gjorde inte det. Det var en orange frihetsrevolution i landet då, men folket fick inte chansen att bestämma. Och det är det som är viktigt att betona. Jag kan inte diktera som svensk, som europé, som Europavän hur Ukraina ska leva sin framtid. Men jag kan vara väldigt tydlig med att det är det ukrainska folket som ska välja och ingen annan. Det finns ett bra ordspråk i Ukraina. Be gärna om råd, men besluta själv. Och det är det som det ukrainska folket kommer få göra också. Söndagen 25 maj, samma dag som vi röstar i Europavalet, så har de också sin stora folkomröstning. För de människor som bor i Helsingborg och bor i södra Sverige, eller bor i gränstrakter över långt, ja, nästan överallt i vårt land, tror jag att många känner att det är naturligt med samarbete över gränser, för att det är del av ens vardag. Och ibland när man är ute på skolor, på universitet inte minst, och träffar unga personer som ibland är födda efter Sverige, kom med i den europeiska unionen, så är det viktigt att vara pedagogisk och förklara skillnaderna, vad som har hänt. När jag gick på gymnasiet, det var innan Sverige kom med i EU, då i början av 90-talet, då var det bara de i min klass som hade föräldrar med en riktigt tjock
storlek på plånboken som kunde drömma om att studera på ett annat universitet i ett EU-land. Då fick man betala terminsavgifter på 20, 30, 40, 50, 60 000 kronor per termin ur egen ficka. Cecilia Malmström, som är Sveriges utmärkta EU-kommissionär, berättar att hon tog stora banklån personligen för att ha möjligheten att studera någon termin i Frankrike under sin universitetsexamen. Idag kan vilken student som helst, duktig, driven, framåt, oavsett om hon eller han vill bli snickare, frisör, kock, också praktiska yrken, eller ingenjör, programmerare, lärare, språkvetare, kan åka via sådana här Erasmus-utbyten till många länder runt om i Europa. När jag gick på gymnasiet var den största drömmen att tågluffa. Det var en sån här sak man samlade pengar till, jobbade extra för. Men det var rätt svårt att tågluffa. Många länder kom man inte in i överhuvudtaget. Det var stängda länder. Man behövde visum för att åka till en del länder i Västeuropa också. Och passen skulle alltid, alltid, alltid med. Idag kan vilken driven person som helst åka med lågprisflyg till vilken europeisk huvudstad som helst. Det hade aldrig varit möjligt utan EU-samarbete. Många drömmer om att kanske jobba, oavsett om det är mitten av livet, om det är slutet av karriären eller början av karriären, sticka iväg och jobba i ett annat EU-land. Det var också svårt att göra det. Oavsett om det rörde att flytta med det svenska företaget till Tyskland, till huvudkontoret i Berlin, eller för en ung person att jobba på en bar eller café i London efter gymnasiet. Allt det här har blivit möjligt tack vare att man har ett europeiskt samarbete. Jag brukar säga det att fria marknader, men i och med att vi är med på marknadsföreningen idag, förutsätter fria människor med fri rörlighet. Det är så en ekonomi blir sund i ett samhälle. Hela 90-talet präglades av krigen på Balkan, inte minst. Och jag har faktiskt börjat på gymnasiet, jag har slutat på gymnasiet, jag har börjat på universitetet, jag har slutat på universitetet, jag har börjat jobba som journalist på Dagens Nyheter, jag har fått bli vald till ordförande i Folkpartiets ungdomsbund. Under alla de här åren pågick krigen på Balkan. Det var väldigt många flyktingar som kom från Balkan till Sverige de här åren. Och inte minst den bosniska gruppen var väldigt stor. Säkert någon i publiken som har rötter i Bosnien. Och det är rätt intressant också, det nämndes integration här tidigare. Bosnierna som kom till Sverige på 90-talet är mycket, mycket bättre välintegrerade än svenskar i allmänhet. Har bättre utbildning, har lyckats bättre på arbetsmarknaden. En otroligt framgångsrik invandrargeneration. Då ska man komma ihåg att under vissa veckor på året under 1992, då kom det faktiskt 1000 flyktingar per vecka från framförallt Bosnien då till Sverige. 1000 personer per vecka. Och de har idag lyckats mycket, mycket bättre än vad många av oss som har liksom bott i Sverige sedan hundratals år tillbaka. Hade jag sagt till de här nya kompisarna som jag fick på gymnasiet som blev nya klasskamrater att era länder kommer komma med i EU i framtiden, då hade jag blivit utskrattad av de flesta. Ni kan tänka själva om man haft en enorm familjedramatik, flytt från ett krig. Man kan ha sett mamma till och med bli våldtagen av en granne ute på gården. Man kan ha sett pappa bli skjuten med ett nackskott på fotbollsplanen. Man kanske har sett mormor och morfar bli bortförda, aldrig komma tillbaka. Man kanske till och med har haft släktingar som har blivit mördade de här varma julidagarna 1995 då 8000 muslimska pojkar och män blev folkmördade, slaktade i Srebrenica. Har man den bakgrunden så var det väldigt svårt att tro att de länderna skulle komma med i EU. Men det är just vad som sker just nu. Kroatien blev första land av de mest krigsdrabbade att komma med i Europeiska unionen 1 juli förra sommaren. Och fler länder står på tur när de är redo, när de lever upp till ekonomiska krav, mänskliga rättigheter med mera. Och det är en fantastisk utveckling. Och inte minst är det en utveckling för svenska företag. Jag reser de flesta länderna på Balkan och väldigt ofta så är det företagare med som ser en enorm potential. Det är inte bara Polen vi blickar mot. Polen är Europas fjärde stormakt just nu. Men också i Balkan. Serbien är ett stort land med enorm potential. Och de andra länderna också, när de får bättre ekonomi, så är det fantastiska marknader för oss att blicka mot. Även om jag är folkpartist, Europavän och tillhör det mest engagerade Europapositiva partiet, så ser jag också att Europa har varit i en gigantisk, kan man säga, kris de senaste åren. Vi har den tuffaste ekonomiska krisen sedan 1930-talets dagar faktiskt i många länder. Och jag tror säkert av er att ni har sett hundratals reportage från Grekland, Portugal, Spanien med en arbetslöshet som fortfarande går upp faktiskt på en del håll.
Och det är hemska historier, en oerhörd social tragedi. Mammor och pappor i Grekland som inte har råd att vaccinera sina barn. Det är en oerhörd, oerhörd utsatthet. Men det vi inte pratar om så mycket om, det är hur våra grannländer på i Baltikum har drabbats också väldigt hårt av krisen. Ni ser att Baltikum, de blåa linjerna på grafen här, de hade en lika hög arbetslöshet i Europa som bara för några år sedan. Men det som har hänt är att de ser ljuset i tunneln. Och det som skiljer ut Baltikum från resten av Europa som har varit i kris, det är att de har gjort otroligt, otroligt tuffa reformer. Och det kanske har att göra med att det är ett land som upplevde en väldigt mörk historia under ockupationen för inte länge sedan. När IMF:s representant åkte till Lettland i krisens början och träffade den lettiska premiärministern, det här är väldigt drastiskt, men då sa IMF:s representant att Valutafondens representant att det kommer bli tufft för er, för Lettland. Det kommer bli jättetuffa år med tuffa reformer. Då svarade Lettlands premiärminister, tufft. Tufft var det när KGB:s krypskyttar stod och riktade sina kulsprutor mot mig när jag stod och talade på Frihetstorget. Det var tufft för mig. Där kommer vi klara, för vi är ett folk som verkligen vill förändra. Men 10% av Lettlands befolkning har lämnat landet under krisen för att söka jobb i andra länder. Nu kommer många tillbaka. Av de lettiska lärarna så har de har fått sina löner sänkta, jag tror med ungefär 30% de senaste åren. Det har vi inte sett så många reportage om i tidningarna i vårt land. Men det vi vet är att de här länderna är på väg ut ur krisen nu. Och jag vill inte vara överdriven pessimist. Men jag kan säga efter att ha besökt flera länder i södra Europa, inte minst Grekland många gånger, så kan jag säga att det är enorma utmaningar med att bekämpa korruptionen, med att se till att man får anständiga skattesystem som fungerar i landet innan man kommer att komma på fötter igen på allvar. Men vi ska också se ljusglimtarna. En av de största utmaningarna i samhället, det är att bekämpa arbetslösheten bland unga. Och den är också tyvärr alldeles för hög i vårt eget land. Jag tror att det farliga som finns i samhället kanske är unga personer som har förlorat just hoppet om framtiden. Unga som inte vågar flytta hemifrån, bilda familj, satsa på utbildning. Men det man ska komma ihåg också att även om arbetslösheten bland unga är skyhög i länder som Grekland, snudd 60%, Spanien 55%, så är det inte hög överallt i Europa. Den är till och med lägre än siffrorna här på bilden i Tyskland och i Österrike. Och vad har de länderna gjort då? Jo, dels är det länder som har haft en industri, framförallt Tyskland. I Tyskland skriker man efter arbetskraft i industrin just nu, vilket gör att många i Sydeuropa kan flytta dit och få jobb. Fantastiskt. Men det de har gjort, och det är något som alliansregeringen har försökt kopiera, det är att satsa på att sänka trösklarna för unga personer att få det första jobbet. Bra lärlingsutbildningar. Vi har jättemycket att lära av Österrike, Tyskland och flera länder. Så att unga kan ha en fot på arbetsmarknaden och en fot fortfarande kvar i skolan. Och också se till att inte minst nu när man träffar många företagare här. Jag är ute och träffar svenska företag nästan varje vecka. Många exporterar också till Europa. Och då är det många som säger att varför ska jag anställa en 18-19-åring som är skoltrött, som jag inte vet leverera på jobbet, när jag kan anställa en person som är 23-24 för ungefär samma penning, men som jag vet kommer i tid, kan hantera svåra maskiner, är disciplinerad, förstår allvaret med att ha ett jobb. Och jag tror också att vi måste jobba mycket med att kanske sänka trösklarna ännu mera för att anställa de här allra, allra yngsta, men också att avdramatisera på den här fronten. Allt är inte mörkt. Det finns många ljus hur man kan få Europas ekonomi på fötter igen. Skulle vi få ett frihandelsavtal mellan EU och USA, skulle det innebära, kan jag säga, tiotusentals nya jobb bara i den här delen av Sverige. Skulle höja tillväxten i Europa med 0,5%. Ett tjänstedirektiv, att tjänsteföretagen skulle kunna röra sig friare över gränserna, skulle kunna höja tillväxten också med någon procent. En digital inre marknad skulle kunna få fart på ekonomin med 4%. Få bort roamingavgifter med mobiltelefoner. Se till att olika tjänster blev lika över hela Europa. Det är säkert en hel del här inne som använder sig av Spotify eller Netflix. Kolla, jag hyr de här abonnemangen. Och det kan vara ganska irriterande. Några har säkert sett den här serien House of Cards, som är väldigt, som politiker som är väldigt så här, förtjust i den serien. Och då är det ganska irriterande när den går på Netflix och man kanske åker och jobbar. Man kanske är i Tyskland ett par dagar och jobbar, vill man se nya avsnitt. Men då gäller bara abonnemanget i Sverige. Och då vill det gälla över hela Europa, att det är samma enkla regler. Det skulle kunna få fart på ekonomin otroligt mycket. Något vi inte pratar så mycket om, det är den här stapeln däremot. Det vill säga om kvinnor och män arbetade lika mycket i Europa. Det skulle kunna höja tillväxten ännu mer än det pratar om
12% fram till 2030, och en del länder är det ännu högre. I Sverige så är det många kvinnor som yrkesarbetar, vi ligger bäst till i Europa. Men i en hel del EU-länder så är det verkligen en djup tragedi. Jag brukar säga att Europa har inte råd att ha världens mest välutbildade hemmafruar, men det är faktiskt så i många länder. Kvinnor tar ut 6 av 10 universitetsexamina. Tjejer i varenda EU-land slår ut killar i betyg i de flesta ämnen. Kvinnorna stormar in på universiteten, tekniska universitet och också ingenjörsutbildningar. Men kan inte arbeta i många länder. För att det finns ingen barnomsorg. Och finns den så är den jättedyr och ofta ganska dålig kvalitet. Så det här är enorma utmaningar för Europas tillväxt att komma tillbaka. Att fler kvinnor jobbar på allvar. Och det här är också en rätt, kan man säga, tragisk bild där. Ibland undrar man om man är på en mansklubb eller på ett ministermöte när man åker till Bryssel på de här mötena. Feminismen föddes i Europa på 1700-talet och då kan det ju inte se ut så här. Fram till för typ några månader sedan så var det faktiskt 0 kvinnor i den europeiska centralbankens ledning. Ni vet de som sätter räntorna i Europa idag. Sverige får inte nominera dit för vi har inte euron som valuta. Men det är en rätt stor tragedi. Jag tror att man måste vända den här utvecklingen också för att få fart igen. Om det är några som har varit oerhört cyniskt skickliga i att utnyttja den här ekonomiska krisen så är det främlingsfientliga, rasistiska, populistiska och till och med nazistiska partier i en del länder. Man behöver inte vara Marie Curie eller Albert Einstein för att inse att när finanskrisen slog till i världen kring 2007-2008 så fick de här partierna en boom väldigt tydligt. Man kan inte bara skylla på arbetslösheten att det är därför de har vuxit. I en del länder som i Frankrike har den här nationella fronten vuxit både i hög- och lågkonjunktur. De har jobbat upp ett stöd under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Och nationella fronten nu, de hade ju lokalval i Frankrike i söndags. Och förmodligen kommer vi se en hel del medelstora franska städer som nu har ett rasistiskt parti som blir borgmästare. Marine Le Pen, vars pappa Jean-Marie Le Pen bildade nationella fronten, är ett parti som tros gå från 3 mandat i Europaparlamentet idag till 20 mandat nu i valet den 25 maj. Det är ganska skaplig utveckling från 3 till 20 mandat. Och som sagt, man kan inte bara skylla på krisen. I Schweiz hade de ju för någon månad sedan en väldigt obehaglig folkomröstning. Kanske såg det om att man då skulle stänga EU-migrationen. Det vill säga att invånare från EU-länder som åker dit och jobbar i Schweiz, det ska stoppas nu. Och då kan man komma ihåg att Schweiz har en arbetslöshet på 3,5%. Det skulle vara en dröm kan jag säga om jag kunde få ha det i Sverige. Men 3,5%. 4 av 10 nya företag som startas i Schweiz startas av utlänningar. 4 av 10 nya företag. Hela välfärdssektorn är beroende av tyska läkare, portugisiska sjuksköterskor, människor som åker dit och jobbar. Och som sagt, den privata sektorn är helt förtvivlad över den här folkomröstningen. Så att sådana här krafter kan bli starka också i länder som faktiskt har en ekonomi som går på väldigt fint. Men det här är en jätteallvarlig väckarklocka, den här utvecklingen som vi ser just nu. Och jag tycker också att man ska veta att det är olika nyanser av brunt, om jag får uttrycka mig så, bland de här partierna. Det är alltifrån Gyllene gryning i Grekland som sitter i parlamentet där. Och det är nynazister, det är riktiga nynazister som är militanta också. Till Jobbik som är Ungerns tredje största parti. Blir förmodligen det andra största partiet efter valen nu i april. Ett parti som går till val på att hata judar, romer. Har armbindlar som påminner om svastikor och nazistkors. Till Nationella fronten, Sannfinländarna och Sverigedemokraterna som är mera främlingsfientliga allmänpopulistiska partier. Och man ska veta att de här partierna har varit duktiga på att förändras också genom åren. Att byta skepnad. Jag minns ju själv när jag blev politiskt aktiv i Folkpartiet i början, mitten av 1990-talet. Jag visste ju mycket väl vad Sverigedemokraterna var för parti då. För man tittade, man såg dem i demonstrationer på olika sätt. Det var inte Jimmy Åkesson som ledde partiet 1991 för styrt 20 år sedan. Utan det var en kille som hette Anders Klarström. Han var känd för 2 saker. Det ena var att han var nynazist. Och det andra var att han hade mordhotat Sveriges mest kända tv-personlighet, Hagge Geigert, som många kände till på den tiden. Det var först i mitten av 1990-talet som Sverigedemokraterna förbjöd sina aktivister att använda symboler, uniformer som närmare liknade 1940-talets nazister. Så att de här partierna har varit cyniska skickliga att gå framåt. Det här är en av de offren för en allt mer aggressiv rasism i Europa. Mannen på bilden heter Hassan Mekki. Han är 32 år gammal.
kommer från kriget Sudan, tagit sig till Europa som papperslös, satt sig i en av de här skrangliga båtarna över Medelhavet, dödens hav, och hade oturen en mörk kväll i Aten att möta grekiska nynazister. De tog en kniv och skar ett kors på hans rygg. Han vågade inte gå till sjukhuset för att han var rädd för att bli hemskickad igen. Han kunde fått hjälp av fantastiska grekiska läkare som hjälper papperslösa. Men han är en av, kan man säga, offren för en oförblommerat stark rasism som till och med finns i nazistisk tappning i Europa idag. Den här flickan på bilden heter Hanna. Hon är 12 år gammal och gör segertecknet till sin 13-åriga stora syster Eva efter att de har överlevt ett bombanfall i Syrien, krigets Syrien. Jag vet inte om Eva, jag vet inte om Hanna lever idag, men jag vet att de är och var några av de miljoner barn som har blivit flyktingar under kriget som pågår i Syrien, har pågått i över 1000 dagar. Ibland när man är ute på skolor får man höra av en del, ofta största unga pojkar, att det råder massinvandring till Sverige och till Europa från Syrien. Jag kan säga att det är bara fel, fel, fel. 97% av de som flyr kriget från Syrien hamnar i grannländernas överfyllda flyktingläger. De hamnar i Libanon, Turkiet, Jordanien och de här länderna. Det är jättefå som kommer till Europa. Skulle resten av EU ta emot lika många kvotflyktingar som Sverige, så skulle det kunna leda till att 100 000 människor faktiskt kunde komma från världens flyktingläger till Europa om resten av EU tog emot lika många flyktingar. Och det här är ett jätteproblem. Flyktingmottagandet i Europa är totalt ojämnt idag. Det är så att många länder är mer solidariska. Sverige, Tyskland med flera, och många länder tar inte emot några flyktingar alls nästan. Och det där måste man ju ändra på så att fler människor kan ges chansen att faktiskt kunna komma hit. Av de 330 000 personer, alltså över 300 000 personer som söker asyl i Europa varje år, så är det 70% som söker asyl i 5 länder. I Storbritannien, Frankrike, Tyskland, Belgien och Sverige. I 5 länder. Så får det inte vara. Fler måste ta ett mycket större ansvar. Och den här frågan handlar inte bara om asyl- och flyktingpolitik. Den handlar också om Europas överlevnad på längre sikt. Ni vet hur en pyramid ser ut så här. Europas befolkning ser ut som en upp- och nervänd pyramid. Det är en ganska demografisk bomb faktiskt, med väldigt få unga personer och många äldre. Och ska de färre unga försörja de allt fler äldre, så måste vi jobba längre. Min generation kommer inte att kunna pensionera sig före 70-årsåldern, absolut inte. Men det handlar också om att fler måste kunna komma hit. Sverige har idag världens mest liberala arbetskraftsinvandringslag. Och den är jag jättestolt över, och den gäller alla yrken. Har du ett jobb kan du komma hit och jobba och göra rätt för dig. Men till och med den lagen är för sörlig för många av våra svenska företag. Jag var på Spotify på studiebesök nyligen. Då berättade grundarna av företaget att även om Sverige har världens mest öppna, världens mest liberala arbetskraftsinvandringslag, så berättade de att till och med den lagen är för sörlig för deras företag. De är beroende av de bästa ingenjörerna, programmerarna, och de finns oftast för deras bolag i Kina eller i Ryssland eller i USA. De unga tjejerna och killarna det handlar om, de har inte tid att sitta och vänta veckor och månader till Migrationsverket kan ge ett svar om de får komma till Sverige eller inte. De sticker till Silicon Valley direkt, högre löner ofta. Så här måste vi också se till att, för att locka hit bra begåvade personer, måste vi våga vara öppna mot omvärlden. En stor tragedi som också nämns i presentationen är hur romerna behandlas i många länder i Europa. Och jag vet inte hur många romabosättningar jag har varit på i Balkan, södra Europa, öst- och centraleuropa. Och det är ju man får ju en klump i magen, kan jag säga, varje gång. De här tältlägren som har byggts upp runt om i Sverige, som ni har sett, också i den här delen av vårt land, kan jag säga att de är paradis jämfört med hur människor lever, romer lever, runt om i Europa. Man träffar liksom barn som växer upp som är lika gamla som min 3,5-åriga dotter hemma. Som växer upp utan att gå i skolan, som växer upp i smuts, droger, misär, utan toaletter, utan rinnande vatten. Ja, det är för jävligt rent ut sagt. Man träffar flickor som är 16, kanske 17 år gamla, som väntar sitt första eller till och med ibland andra barn. Jag väntar mitt andra barn om 2 månader och jag fyller 39 till sommaren. Liksom. Det är mera standard mått i Europa idag att föda barn, att man är 30-årsåldern. Men barn som föder barn, det här är en jätteutmaning. Att se till att romer kommer in på arbetsmarknaden och se till att ge samma chanser. Det är både fattigdom och också förtryck i många länder i Europa. Och det får inte ske 2014. Jag ska avsluta med några bilder för att visa på att det är
sannerligen inte var bättre förr. Och ibland kan man säga att en bild kanske säger mer än tusen ord. Och ibland kanske en berättelse om en stad säger mer än berättelsen om tusen städer i Europa. När jag såg den här bilden första gången, då trodde jag att den var tagen kanske på 1950-talet eller 60-talet. Jag kan liksom ingenting om bilar. Så jag tänkte att det måste vara så, det ser väldigt, väldigt slitet ut. Men den här bilden är tagen i slutet av 1980-talet, början av 1990-talet, precis vid tiden då muren föll i Tyskland. Och den här staden Erfurt speglar verkligen Europas vackraste historia och Europas sorgligaste historia i en och samma stad. I staden Erfurt så studerade Martin Luther på 1600-talet, mannen som ifrågasatte kristendomen, vågade ifrågasätta religioner på ett sätt som alla religioner behöver ifrågasättas. I staden Erfurt så skrev man det som var konstitutionen för Weimarrepubliken, de här åren av demokrati innan Hitler kom till makten. Och i staden Erfurt så hade man de första samtalen för att återförena Öst- och Västtyskland. Men det var också i staden Erfurt som man byggde de gaskammare som mördade miljoner judar, romer, funktionshindrade, homosexuella, krigsfångar, religiöst politiskt oliktänkande i Auschwitz-Birkenau och många av de dödsläger som fanns under nazismen i framförallt östra Europa och Polen. De gaskammarna byggdes också i staden Erfurt. Så här ser Erfurt ut idag, samma torg. Det hade aldrig varit möjligt utan att Öst- och Västtyskland återförenats, utan att det hade blivit marknadsekonomi och förstås demokrati. Och det i sin tur hade inte varit möjligt om inte det hade funnits en europeisk union som hade tryckt på att man ville gå i den här riktningen. Och stöttat också förstås med stöd. Sista bilden, det var inte bättre förr. Där är också några romska unga flickor jag mötte i en romabosättning utanför Italiens huvudstad Rom i oktober i höstas. Det var en jättemisär här också. Jag kände den här berömda klumpen i magen. Men det som var så fint det var att alla barnen gick i skolan. Och så var det inte för 5-10 år sedan. Det var knappt så för 2-3 år sedan. Socialarbetare, italienare, berättade att hade inte EU-länder tryckt på Italien och sagt att ni kan inte låta de här barnen växa upp på en sophög och inte gå i skolan i Europa idag. Alla barn har rätt utbildning. Det är så. Så hade det inte hänt. En pojken som var 19 år gammal drog in mig i den här dragiga containern där han bodde med 8-9 släktingar. Ni kan tänka er själva hur varmt det är i Rom på sommaren, 40 grader ofta, och hur kallt det är på vintern när det snöar. Tänk att bo i en sån här, förstår ni, liten container med 8-9 släktingar. Men han var så stolt. Han tog fram ett papper för mig. Han hade, som han vecklade ut, och det var ett inplastat examensbevis som kock. Han hade fått gå i skola och få en examen. Och det tycker jag var väldigt mäktigt att se. Nu förstår vilken förebild han blir för alla de här andra. Glöm inte att rösta söndagen den 25 maj. Jag förutsätter att ni gör det. Och glöm inte att uppmuntra så många andra att också rösta. Så kan Helsingborg få ett mycket högt och fint valdeltagande som tidningarna kommer skriva om och vara stolta över. Och tänk också att om man inte själv röstar, då överlåter man ju lite makten till någon annan. Då väger ju någon annans röst tyngre. Och kanske i ett Europa som har så stor dramatik just nu så är det extra allvarligt. Martin Luther King tror jag uttryckte det allra bäst när han sa att den stora tragedin är inte de onda människornas brutalitet utan de goda människornas tystnad. Kom ihåg det, historien har bestått av väldigt många goda människor som har varit passiva åskådare. Och det tror jag inte att en enda person här inne vill vara. Tack så mycket.